Ronaldo gör det inte så bra den gången, han slarvar. Lode tappar mot Conte. Conte in i mitten och här kommer skottet i mål. Är ett misstag av norrmannen. Slarvet av Marius Lode och Conte är så snabb och får in den här bollen till en fristående Piringer. De tar den där högerbackspositionen när det inte finns spelare tillgängliga där. Snett inåt bakåt nu då, Inossa i mål. Det är 1-1 i framspelningen. Och leenden hos enkelspelarna. Det är 1-1 nu, precis som i första mötet när man står på den listan. Här är det Lindberg högt uppe. Agboni får skjuter. Ja, det går i mål, han sätter den. Det är 2-1 till Häcken. Och så drar han till. Ja, den touchar aldrig stolpen. Så vackert avslut. Och Heidenheim är i bryggen. Som är pigga ben, han har inte spelat lika länge som han hade. Sienza spelar tokigt. Rygård, Gustafsson löser inte det där. Nu gäller det oss upp här. Här kommer Wanner, här kommer Wanner. I mål! Paul Wanner! Inte chansartat på slutet. Här kommer skottet från Honsak. Det är därifrån. Heidenheim i målen. Och det är över för Häcken.